Hej och hjärtligt välkomna tillbaka till Innanför borgens murar från Örebro med Örebro Black Knights. Henrik Sjöstrand på plats som vanligt, men den här veckan har jag inte med mig min vanliga sidekick Peter Eriksson, utan jag har fått en mycket prominent gäst direkt från Örebro Black Knights styrelserum, Mikael Jönsson, ordförande. Välkommen. Tack så mycket. Tack. Mice även kallad, mer känd som det kanske. Ja. Vi ska precis som vanligt prata om den förra omgångens matcher, titta lite på det och spekulera om framtiden. Och senast, om vi tittar först då som vanligt på Black Knights senaste match, så var det så att vi mötte Uppsala 86ers på bortaplan. Och Örebro fick stryk. Slutresultatet skrevs till 25-13 i Uppsala favör. En bitter förlust, Mikael. Vad är din syn på den där matchen? Ja, det var ju väldigt frustrerande. Det var ju otroligt frustrerande. Det var ju en sur och lång resa hem. Jag hade ju bilen full med folk. Och, ja, det var en tung hemresa. Var det. Mm. Vad är det som gör att vi förlorar den? Uppsala är ändå ett lag som vi slog dem hemma, ska vi komma ihåg. Ganska, ganska komfortabelt, dock med en annan quarterback. Men den här matchen klickade inte alls för Black Knights. Nej, jag tycker inte vi fick någon ordning på vårt offensiva spel. Nej. Helt enkelt. Vi hade en dålig timing i saker och ting, och vi lyckades inte alls flytta boll på det sättet som jag hade hoppats. Nej, på precis. Förvänta mig. Jag tror det kändes bra inför helgen, men det såg inte alls ut som jag hade innerst inne hoppats att det skulle göra. Nej det kändes ju lite lojt stundvis, kan jag tycka. Vi har 43 yards rushing i den här matchen på vår offensiv, och vi har 211 yards passing. Och det kanske lite yards på marken förstås, men 254 yards någonting. Ja, det är inte godkänt. Det är inte godkänt. Nej, det tycker jag inte. Alltså, med så mycket springspel som vi har, så borde vi ligga på det tredubbla minst. Det är min absoluta uppfattning. Och, vi gjorde inte det. Det blev för enahanda. Mm. Det blev för förutsägbart, tror jag. Och vi fick inte till det alls. Det känns ju lite som att vi har pratat mycket om att passningsspelet har varit ett problem under säsongen. Vi har klagat på våra receivers att man tappar mycket bollar och sådär. Och tittar man i den här matchen så har vi ändå tre receivers som producerar åtminstone ändra catches eller yards. Vi har, jag tror vi har 4 eller 5 catches på Gustav Andersson. Johan Ståhl och Viktor Hellman har 2 catches var för drygt 60 yards var. Det är ju ändå en skaplig dag på jobbet för våra receivers, kan man tycka. De är bra. Men det håller inte att tappa bollar på det sättet som vi fortsätter att göra. Och som vi inte har gjort. Och vi inte gjorde förra året. Och känns inte alls bra att liksom ha dem. Den tappen, speciellt i början av matcherna, när vi i slutet så började det kunna ordna upp sig på något sätt. Men nu här så var det lite för mycket tapp, och det var väldigt frustrerande, tycker jag. Även om siffrorna statistikmässigt är okej. Okay, ja. Så hade vi ju ett antal kritiska tapp som säkert hade kanske varit 100 yards till och fyra catches till på killarna då. Ja, det är ju någonting som det verkar ha gått lite troll i faktiskt, får man säga. Ja, jag har lite minnessvag sådär, men det kändes som att vi inte fick bollen heller till Ståhl för lite senare sent i matchen. Nej, precis. Och då fick ju de andra ta ett större jobb och när de hade lite jobbigare i början så var det inte något vidare. Mm. Springspelet måste vi få en ordning på. Så att det skrev upp en 150-200 yard för att farbror ska vara nöjd. Ja, det kan jag tänka. Du gillar dina springspel. Ja, så är det. Men det, nu
minns jag faktiskt inte hur många carries vi hade, men de här dryga 40 yardsen som vi plockar på marken, det är ju med ett lågt snitt. Alltså jag tror det är ganska många gånger som vi springer med bollen och bara skapar 40 yards. Så att det är ju som du säger, det är ingen speciellt, inget bra resultat för springspelet. Nej. Så är det. Tittar man defensivt i matchen så jag tycker det var kul bland annat att se Anton Kjellvik som vi har sett i olika roller i laget under säsongen, som nu är så att säga fulltids linebacker och gjorde en bra match tycker jag mot Uppsala. Han hade 5 solotacklingar och 2 assist. Om du skulle titta på defense som helhet, hade du några synpunkter på det? Eller synpunkter har du ju alltid. Ja, alltså jag tycker att när det offensiva spelet haltar som det gör initialt så får ju defense ta en tung arbetsbörda. Ja. Och så de fick slita hårt första halvan och jag tycker de gör det helt okej. Vi hade lite domslut som gick emot oss i kritiska situationer som var jäkligt jobbiga, inte minst utifrån vårt defensiva perspektiv då. Så att jag tycker de gjorde klart godkänt. Det är ju så, det är ju skärmen lite grann med fotboll att det handlar väldigt mycket om balans, så att om passningsspelet haltar så kan det, vårt eget passningsspel haltar, så kan det faktiskt påverka även vår defense. Så är det. Jobbet blir mycket tuffare. Ja. Ja, en förlust i alla fall blev det den gångna helgen för Black Knights 25-13 alltså. Tittar vi lite kort på de övriga matcherna i Superserien förra helgen, så kan vi börja med STU Northside Bulls mot Arlanda Jets. Det var en säker Bulls-seger, 25 poäng mot 0. Jag tror faktiskt det stod 4-0 i den matchen i början. Spännande. Det var 2 safeties i rad, det var lite roligt. Oj då. Sen hade vi Kristianstad Predators på hemmaplan mot Tyresö Royal Crowns. Och det blev en Tyresö-vinst, 21 poäng mot 31. Och avslutningsvis så var det Stockholm Mean Machines på söndagen hemma mot mästarna Karlstad Crusaders. Och den matchen slutade 8-66, Karlstad seger alltså. Om vi summerar hela den där omgången, eller de där, eller ja, alla 4 resultaten, vad har det för betydelse för tabellen, Majs? Den kritiska matchen för våran del var ju Tyresö-Kristianstad. Mm. Tyresö borta mot Kristianstad som, det är tufft att spela i Kristianstad, det vet inte minst Uppsala och vi själva. Karlstad som fick stryk där nere. Mm. Och Tyresö var ju liksom förberedda på en tuff tillställning. Ja, det tror jag också. Så att, och de kom dit med rätt förutsättningar, åkte dagen innan, hade, vad jag förstår, en del folk borta, men gjorde ett bra jobb. De har ju ett oerhört starkt defense som det är svårt att slå hål på helt enkelt. Ja, det är verkligen ett styrkebesked av Tyresö nu när det börjar närma sig slutspel, tycker jag. Att man åker ner och slår Kristianstad. För vi ska ju ändå komma ihåg att Kristianstad var piskad att vinna den här matchen för att ha en chans att gå till slutspel. Och jag tror ju det var ingen som var beredd att ge sig lättvindigt där nere i Kristianstad. Nej, jag tror väl att många experter hade väl, eller flera hade Kristianstad som segrade i den här måste-matchen med hemmapubliken, stöd och såna här saker. Men defense är starka och jag menar Kristianstad gör 21 poäng på Tyresös defense. Det är bra. Det är bra, ja, absolut. Men det här betyder ju i alla fall att Kristianstad är, jag säger fel när jag säger att de är borta från slutspel, därför att då förutsätter jag att vi kommer vinna våra matcher, det är inte alls säkert. Men det är ju ändå så att Örebro har nu slutspelsplatsen i sin egen hand. Så var det för sig tidigare också, men efter förlusten mot Uppsala kunde det ha sett lite mörkare ut. Men här fick vi hjälp av Tyresö kan man säga. Och vinner vi våra 2 återstående matcher så är inte Kristianstad vidare i slutspelet. Vi har ju både vi och Kristianstad har ju Arlanda och Stockholm kvar. Precis. Och både vi och Kristianstad är ju stora favoriter i de respektive matcherna. Och gör vi det som förväntas av oss och Kristianstad och vinner mot respektive lag så har vi lika poäng nu. Så då kommer vi gå in med inbördesmöte på en fjärde plats och möta den som slutar nummer 1 då. Ja. Men det krävs ju att vi vinner mot Stockholm och Arlanda. Så är det. Exakt. Men om vi ska lägga den här omgången till handlingarna då lite grann. Så de 4 slutspelslagen just nu är Karlstad, Tyresö, Uppsala
och Örebro. Och vi hamnar på en fjärde plats, börjar det väl se ut som. Vi får se, men det lutar åt det i varje fall. Ja. Om inte Uppsala förlorar båda sina matcher och sådär. Men det är, vi har ju fått en del kommentarer runt om i fotbollssverige och man har kallat Black Knights för ett luftslott och på flera ställen har jag hört. Och jag vet inte, Mikael, du kommer ju, representerar ju som ordförande i högsta grad klubben och sådär. Vad känner du när du hör ordet luftslott? Ja, det, luftslott, det får ju stå för dem naturligtvis. Självklart. Men utifrån vårt synsätt på vad vi håller på med i Örebro så är det ju att jobba mot vår ambition. Vi har en väldigt tydlig vision att vara en etablerad och attraktiv förening. Attraktiv för media, partners, publik, coacher och spelare. Så vi har fyra grupperingar som vi väldigt, är väldigt måna om att vara intressanta och attraktiva för. Om vi då tar till exempel som media, där vi väldigt aktivt har en plan och jobbar med olika typer av media utifrån både att presentera material och ha ett väldigt ett professionellt förhållningssätt till media, så tycker jag att vi har byggt upp relationer med lokala media på ett väldigt bra sätt och använder de olika kanalerna på ett intressant och lite utvecklande sätt, där naturligtvis den här videobloggen är en del av det. Och så att rent medialt så är vi attraktiva. Vi förser våra intressenter med bra information och vi får utrymme i större utsträckning. Så där tycker jag att vi börjar närma oss. Vi vill ju naturligtvis ha mer och bättre och sånt där, men vi har ju mycket att fightas med. Men i den här visionen så allting börjar med att, för att det ska vara värt någonting, att varumärket Black Knight ska vara värt någonting för att skapa de här värdena för de här olika målgrupperna, så börjar det med att det är mycket folk, att det är mycket folk på arenan. Mm. Så att, som kan så att säga ta del av det vi har att erbjuda på Bern Arena. Vi har ju Bern Arena som en unik arena i amerikansk fotboll då, i Sverige, och där har vi jättebra förutsättningar. Vi är väldigt tacksamma för att vara där, och nu är det nytt gräs och när de har ju lagt om det, så har vi fått bra stöd från Örebroporten, fastighetsägarna som har gjutit ner fundament, så vi kommer få dit målstolpar och lite såna här grejer. Så att, men det bygger på mycket folk, och där har vi gjort bra. Vi hade ju över 1000 pers i fjol, närmare 1070 eller vad det var i snitt i fjolåret. Nu har vi haft 3 av 5 hemmamatcher och där ligger vi på 1614 pers i snitt. Och det för svensk amerikansk fotboll så är det väldigt unika siffror, där flera av de andra, Karlstad, Kristianstad och Tyresö, de ligger runt 500. Mm. Så att det skapar ju förutsättningar för oss att jobba, att sprida det vi står för. Och arrangemanget är oerhört centralt. Där du inte minst som speaker är liksom rösten och världen, kan man säga, för många som är där och beskriver och förklarar och guidar alla genom det här. Vi får ju väldigt mycket cred för våra arrangemang. De tycker det är roligt att vara där. Och vi har inte vunnit alla matcher, men vi har spelat bra och gjort bra ifrån oss. Så där någonstans börjar det. Och i och med att vi har så mycket folk, så har vi successivt även baserat på fjolåret kunna från fjolåret haft 15-tal partners. I år så har vi över 70 företag som vi har ett partneravtal med, som där vi pungslår inte dem på några pengar, utan här har vi bra partnerdealar med dem för att de ska säkerställa att man får värde för det de lägger ner, för att det här ska bygga över tid. Det här är liksom, det är allt ifrån reklam, annonsering och kundträffar till att vi hjälper dem i andra sammanhang. Så partnerskapet
det har ju växt otroligt mycket och det skapar ju bra förutsättningar. Men för när du pratar om partnerskap och sponsorsamarbeten, eller vad man, som man slarvigt uttrycker det många gånger, ser du det som någonting långsiktigt som föreningen bygger? Eller för ett luftslott, det antyder kortsiktighet och något som faller samman. Ja. Men om du tittar på de dryga 70 partner som finns och arbetar tillsammans med föreningen idag, finns det en långsiktig relation där? Absolut. Det är inte så att vi sitter med fleråriga avtal. Nej, det förstår jag. Utan, ja. Men vi har påbörjat en resa och vi säljer in en realism i vårt erbjudande och vi har byggt upp ett nätverk som i sig är väldigt intressant för de företag som är med. Där man träffas och har trevligt i några tillfällen per år och kan liksom utbyta lite tankar och idéer och framförallt få höra hur vi arbetar och träffa lite importer och andra spelare och såna här saker. Så att det är ett långsiktigt tanke i alla de här och de trivs ju faktiskt med att vara en del i Black Knights. Så det är fler och fler som följer oss i olika sammanhang. Och det rent med. Idrottsliga då? Är det kortsiktigt eller långsiktigt? Hur ser framtiden ut för föreningen tycker du? Elitlaget, alltså superserielaget, vi vill ju att de ska vinna och vara framgångsrika. Det är inget uttal om det. Men det ska ju vara tillräckligt konkurrenskraftigt för att skapa en bra produkt på våra hemmamatcher för att det är där vår publik kommer till. Mm. Och vi vill ju självklart att de ska vinna och jättegärna vinna SM-guld. Men från föreningens mål så är det slutspel som är målet och det är så de närmaste åren. Och det kan man ju vara osvenskt och sådär. Jag menar, frågar du coacher och allt, det är klart som fasen man spelar för att vinna. Det är inget uttal om det. Men vi bygger våran förening med ett elitlag som ska vara duktiga och som ska synas i media, som ska göra bra ifrån sig i alla sammanhang. Allt syftar till att bygga en förening, att öka intresset, positionera oss lokalt, att få ett medialt utrymme, att få många intresserade av amerikansk fotboll och bygga underifrån. Och det tycker jag vi har lyckats riktigt bra med. Vi har U13-gänget som är 35-40 spelare och faktiskt obesegrade i år. Just det. De vann Dukes, de har vunnit de här MSAF-matcherna vi har kört. Mm. Vi har spelat mot lite Stockholmslag och vi har vunnit alla utom en på försäsongen vi spelade oavgjort. Mm. Så de är skitbra. Mm. Och många. Mm. Och har roligt. Mm. Samtidigt så försöker vi bygga det på rätt sätt. Så vi har ju egentligen året runt fys med dem varje vecka ner på gymmet. Och det här avser vi fortsätta med. Och U15, de är också duktiga. De är också bra coacher och framgångsrika. Och de har visserligen förlorat ett par matcher i år mot Karlskoga utav alla lag. Fantastiskt vacker stad. Det svider lite, men de är duktiga. Karlskoga har ett jäkligt duktigt U15-lag, men de är duktiga, så vi har någonting bra underifrån. U17, U19, vi har inte någon vidare bredd, det kan man inte skylla på. Men vi har ett antal duktiga spelare i alla de där. Vi har ju till exempel U17-spelare som är i form av Max som spelar i seniorlaget. Ja, Max Gunnarsson då, som har spelat defensiva linjen, offensiva linjen. Och det är inte någon välgörenhet. Han gör det för att han platsar för att spela där. Mm. Vi har en annan som är första års U17 som spelar juniorlandslaget, Felix Thume. Så att det finns spets, men vi behöver vara fler. Men det tror vi på, det kommer underifrån. Så att det vi arbetar för är ju att ha elitlaget som visar vägen för att föda systemet underifrån. Om vi inte vinner SM-guld, ja, det är ju i 2013, ja, då tar vi sikte på att göra det nästa år. Vi vill självklart göra det och i sanningen att säga så vi har chansen fortfarande. Mm. Vi har materialet för att göra det. Det gäller bara att få det att funka. Mm. Hittills kan ju inte säga att vi har fått det att funka. Så vi måste spela bättre med det vi har. Men
inte desto mindre. Jag menar, vi har, om vi går tillbaka till visionen, vi har lyckats väldigt bra med partnerskap. Vi har lyckats väldigt bra med media. Vi har lyckats bra utifrån det stora perspektivet vad det gäller coacher och spelare. Vi har och medlemmar. Så att vi jobbar, gör det här långsiktigt. Jag tror att det här luftslottet, det får de nog leva med, tror jag. Jag tror att vi kan hamna i en situation där vi kommer vara, om inte dominerande, så ett ledande, en ledande förening i både 10 och 15 år framåt. Avslutningsvis, just på den här delen, så att säga, vad ser du som nästa viktiga steg för Örebro Black Knights? Just för bygget, för framtiden. Alltså, rent organisatoriskt så måste vi fortsätta att bygga och göra det här på rätt sätt. I den idrottsliga organisationen så har vi lite hål. Om vi tar senior utifrån sportchef, rollen inte minst, som vi håller på som ja, det kommer ni hitta en lösning vad det lider. Men det finns lite hål i organisationen. Men sen är det ju underifrån. Vi kommer söka ett stort projekt nu som är för 3 år, som handlar om en lokal serie med 8 lag i U13. Så att organisationen måste successivt växa och liksom, samtidigt som man måste få ihop ekonomin. Alltså, vi har inte så mycket pengar, men alltså, vi har ju, som inte många har, vi har ju 2 stycken som jobbar heltid med klubben. En på marknadssidan och en på föreningsutvecklingssidan. Eller på föreningskonsulentsidan, som jobbar med skolsamverkansprojekt och finansieras av skolsamverkansprojekten. Där vi har varje termin 250 elever som är veckovis i aktivitet. Så att det är att bygga det här så att vi föder systemet underifrån. Jag, om ett par år, så en egen plan där vi kan bedriva träningsverksamheten, ha en klubbstuga, ha ett samarbete med andra föreningar, både lokalt och regionalt, samt fortsätta vår utveckling av våra arrangemang på Bern Arena. Vi har ju gått till kommun, men vi skulle ju ha 4000 på Bern Arena. Vi har ju, ja, vi kan säga att vi har tagit oss halvvägs då. Så att ja, fan, vet om vi inte hade klarat om vi hade fått en semi hemma. Ja, jag tror ju det. Men alltså, det får bli nästa år. Det får bli nästa år. Eller vi kan prata med Tyresö om de vinner eller Karlstad. Vi kanske kan köpa den där semin hit. Jag tvivlar på det. Ja, men spännande. Det händer saker och det byggs både, vad ska man säga, det byggs inom Black Knights även på ställen som kanske inte alltid är så synliga för folk runt omkring oss. Kan det vara så? Ja, så är det. Och vi vill verkligen kunna erbjuda en förening som man vill inte bara komma och prestera, utan att man vill komma och utvecklas i över tid. Och då tänker jag framförallt i när man kan tänka sig liksom, så att säga, flytta hemifrån och övre tonåren och tidigt 20-årsåldern där, 20-25. Alltså när du vill börja gymnasiet eller vill börja universitetet. Då vill jag att man ska tänka på Örebro och vad vi kan utveckla. Och så att det finns lite förhoppningar och tankar om hur vi kan göra det. Spännande. Ja. Ja, jag tror vi ska lämna just den här delen och ge oss tillbaks till själva serien och titta på den kommande omgången avslutningsvis. Känns det bra? Vi gör en liten snabb genomgång av de 3 första matcherna, så avslutar vi med vår egen match då. Vi börjar med Arlanda Jets mot Kristianstad Predators. Match upp i Märsta. Vad tror vi om den där? Är det som du sa tidigare, Majs, att Kristianstad är stor favoriter här? Ja, såklart. Sen är de ska åka. De ska åka långt. Arlanda har haft ett tufft år. Lite nyfiken. Kommer de att åka samma dag för att det är Arlanda, eller kommer de ta kostnaden för att åka dagen innan med övernattning och sånt där? Nej, jag vet inte, men de kommer vinna. Det är helt övertygad om.
Det tror vi. Och om vi går vidare så har vi Tyresö Royal Crowns mot STU Northside Bulls, som är traditionellt ett spännande derby, men i år har det ju sett ut som att STU är lite svagare än tidigare och Tyresö fortsätter att dundra på. Så att, vad tror vi här? Tyresö stor favorit förstås? Ja, det är de. Kan vi få men, en upset? Men jag tror ju alltså Tyresö, om inte de går in 100% i ett offensivt tänk i det här, de har haft lite kämpigt med sitt offens. Jag tror att det kommer nog kunna bli hyfsat jämnt. Men jag tror definitivt att Tyresö vinner med ja, 3 touchdowns eller något i den stilen. Men jag tror inte det kommer springa iväg. Nej, vem vet. Vi får se. Och den tredje matchen är Uppsala 86ers mot Karlstad Crusaders uppe i Uppsala. Och vi vet att Karlstad var lite sargade här senast med sin starting quarterback Anders Hermodsson skadad. Men det har ju pratats lite om här nu att han kanske är tillbaka redan till den här matchen. Det återstår att se, men vad tror vi? Det här är en ganska jämn historia, eller hur? Ja, jag tror att det kommer bli väldigt jämnt och det skulle faktiskt inte förvåna mig om Uppsala vinner. Okay. Jag tror att Uppsala vinner. Det är bortamatch. Karlstad spelar bättre hemma. Tveklöst. De är hårt ansatta av skador. Flemström är borta. Hermodsson har fått sin smäll. Jag vet, spelaren i helgen. Jag såg att Isaksson klev av sist och har ju inte heller varit kry. Kommer de spela Nguso eller kommer de spela Osen som QB? Jag vet inte. Men jag tror oavsett så att det kommer bli jämnt. Jag tror att jag tror man måste nästan se 2 sista omgångarna. Tyresö och Karlstad sista rundan. Där har ju Tyresö hemma och jag ser också Tyresö som favorit i den matchen. Och skulle det vara så att Karlstad förlorar de här 2 matcherna, då förlorar de semifinal hemma. Och vinner nu Uppsala mot Karlstad nu och Uppsala mot STU, så har de semifinal hemma. Och det är klart att Uppsala kommer ju göra allt vad som står i deras makt för att få den här semin hemma. Och då menar jag verkligen det, för jag tror att Martin Söderberg gärna vill ha den semin hemma. Vem vet, det kanske är så att det betyder snäppet mer för Uppsala och vinna den här matchen. Jag tror nog i och för sig Karlstad gärna vill vinna. Ursäkta. Karlstad vill säkert vinna den här matchen också, men vi får se. Vi får se, kanske en Uppsala seger på gång. Okej. Okay. Avslutningsvis, vår egen match. Örebro, Stockholm Mid Machines. Viktig match för oss. Ja, alltså det är en tuff match. Vi har folk borta. Vi har ett sargat defense. Sargade defense som vi har tappat spelare på grund av skador. Vi har tappat spelare som har spelat som tillbaka. Filip som är tillbaka på college. Vi har dessutom så är det juniorlandslaget som har sitt uttagningsläge med start fredag. Och där har vi beslutat att vi vill att de ska vara med där. Och det är ju en riktig grov där. Ja, jag vet inte vad jag gjort. Vad hände? Jag ber om ursäkt. Ja, förlåt, fortsätt. Ja. Nej, och där har vi ju ett antal spelare som dressade förra matchen som har var aktuell till den här matchen, och då är det ju framförallt 4 som dressar sist. Varav 3 starters då, beroende på hur man ser på Törnblom. Jag vet inte om han startar sist, det gjorde han kanske inte. Men, nej, det gjorde han inte tror jag. Men han är ju han spelar ju mycket. Och sen har du Max Gunnarsson på D-line och Johan Lindahl som corner då. Och
Trolle som dressar sist och sen har du Felix Thume som spelar i juniorlandslaget. Felix spelar ju inte i superserielaget. Men så där har vi ju fyra spelare som är borta, och varav tre eller minst två starters då. Mm. Till ett redan sargat gäng. Mm. Corners, jag menar, vi är nere på 4 och 6 i corners. Vi har tappat 4 stycken. Mm. Mm. Så det är ju det är jättetufft. Men vi kommer att ställa Veika till exempel. Han är ju hemma och börjar jobba. Mm. Så han kommer hem till den här matchen. Så att vi kommer att ställa ett bra lag på defense på banan. Mm. Det kommer vi göra. Men det jag vill se på lördag, det är ju att vi får till ett bra, ett effektivt offense. Mm. En bra fördelning, spring, pass och framförallt att vi att det är en effektivitet i det som vi måste visa och som jag tror att, eller jag vet att vi jobbar på att göra lite förändringar och som vi måste få till här för att vi kan inte fortsätta för vi har inte varit framgångsrika på det vi har gjort. Så då måste man ändra. Och nu har vi 3 veckor på oss som jag ser det. Mm. Men förutsatt att vi vinner Stockholm och Arlanda så har vi 3 veckors träning innan en semifinal. Mm. Och dit ska vi. Och då tror jag vi kommer överraska. Men till helgen, jag vill se ett flawless special teams. Ett effektivt offense. Och defense, de kommer vara bra. De har alla förutsättningar för att stänga ner Stockholm. Mm. Slutresultat. Kan vi få ett tips från herr ordförande? Ja, alltså det här, man pratar om att man inte ska springa upp resultat och sånt där. Jag vill se hur mycket poäng. Jag vill göra så mycket poäng vi bara någonsin kan. Mm. Gör vi 80 poäng så här vi behöver. Alltså vårt offense behöver självförtroende. Det här handlar inte om att jag tror att vi vinner med 12 touchdowns. Okej. Det var ett offensivt resultat, men det återstår att se vad som händer. Hemmamatch alltså stundar den kommande helgen på lördag på Bern Arena. Klockan 18.00 tar Black Knights emot Stockholm Mean Machines. Jag hoppas vi ser er där då. Och vi tackar för den här veckan och vi ses igen om en vecka igenom för Borgens murar.